Eller om ni till exempel håller ett tal, så lovar jag att ni kommer lära er en hel del från det här talet också. Som vi sa, om 50% av kommunikation inte funkade för 100 år sedan, så säger vi idag att ungefär bara 10% av all kommunikation uppnår sin effekt. Och det kan vi också se att det är ungefär 10% av alla kampanjer och alla ungefär satsningar som man tycker motsvarar de förväntningar man hade. Anledningen är att vi utsätts för ungefär 160-260 reklambudskap per dag. Beroende lite på hur mycket TV vi tittar på, hur mycket vi tittar på mobilen och vilken storstad eller hur liten stad vi bor i. Och vår hjärna är inte utvecklad för det här. Den är inte van att se. Till exempel här har vi Aftonbladet, det är reklam. Mobilen, då är det oftast reklam i mitten. SvD, då är det reklam på hela. Det som händer är att reklamen helt enkelt fejdar bort. 2% säger man att det är effekten på digital. Så om vi nu ska gå in i en digital ära så går vi från 10% som vi kanske kan lyckas få inom print eller TV ner till 2%. 2% konvertering av olika banners. Och det kan vi se, för om vi mäter hjärnan hur den mottar de här olika kampanjerna, när den sitter där i mobilen, så är det ungefär så här mycket uppmärksamhet den får. Om ni någon gång ska gå till en VD eller något och kräva en reklambudget och så frågar de hur mycket är den garanterade effekten, så kan ni säga så mycket. Så mycket kommer vi få. Det är 0,1 till 0,3 sekunder som är den reflexiva uppmärksamheten av er hjärna. Och den utvecklades faktiskt när vi sprang runt där på savannen för 10 000 år sedan. För hjärnan har inte utvecklats så mycket där. Och då lärde vår hjärna sig att allting som sker, det får så mycket uppmärksamhet. Och sen på den lilla tiden måste vi ta ett beslut, ska vi faktiskt fortsätta titta på det här. Jag har förstått att vad som än händer är att vi får ny teknik, vi får sociala medier, vi får nya nätverk, vi får digitala, vi får nya spel, så har hjärnan inte förändrats. Det är samma hjärna som alla vill ha. Så om vi studerar hjärnan och lär oss den, så kommer vi även förstå nästa generations nya digitala utveckling. Sen har jag också läst en ny rapport från TED Talks att föreläsare som hade hjärna på sina slides hade 20% högre trovärdighet. Så nu vet ni. Vad gör jag då? Jo, jag kollar på, om vi ska då förstå effekt, så har vi en kommunikation, någonting händer, någonting utsätts vi för, och så ska vi ha någon typ av effekt. Titta vad jobbigt det är, en sån här stor screen, det måste man gå så långt. Har ni någon gång mätt någon typ av effekt? Ni gör någonting. Ni säger till er barn, du får inte göra så. Eller ni gör en banner, eller ni klickar ut, eller håller ett tal och så är det ingen som lyssnar på er ändå. Och så mäter ni någon typ av effekt. Hur många klickade på dem? Lydde de mig? De gjorde någonting. Och det är väldigt många som mäter det där och så får de jättemånga siffror. Det är inte de siffrorna jag är intresserad av. Utan det jag gör är att jag mäter det här. Jag mäter det som är mellan själva kommunikationen och effekten. För jag tänker så här, och nu kommer här 20% ökad trovärdighet, att om vi förstår det som händer i mitten, då borde vi även förstå vilken kommunikation som skapar vilken effekt. Och då skulle vi kunna förutsäga vilken kommunikation som skapar vilken effekt. Exempel. Först här är ett papper. Jag har inte ett papper. Är det någon som har ett papper? Du förstår man. Jag har hört att det är bra att interagera med publiken. Det är också så här. Det ska man göra. Håller jag ett papper då, som föredragshållare här, så vet jag att det är trovärdighet. Återigen, för er trygghet ökar att jag faktiskt vet vad jag pratar om. Om jag håller ett papper i handen. Kontra om jag då inte håller ett papper i handen, då kan ni känna er lite osäkra. Framförallt om jag inte skulle haft en presentation. Men det är också ett halvt A4. Hade jag haft ett stort A4, ett helt A4, då hade jag tänkt, vadå? Står han och läser innantill? Han kan ju inte vad han säger. Men ett halvt A4 är bra. I mitten, jag har också lärt sig att man ska ta av sig någonting på scen. Det ökar också uppmärksamheten. Jag kör alla knep jag kan få nu. Det är tidigt på morgonen, jag måste väcka alla här nu. En vit t-shirt. Jag vet, min forskning eller andras forskning, att om jag hade haft en röd t-shirt på mig så hade ni gett mig större uppmärksamhet.
För det inprogrammerade era hjärnor när ni sprang runt där på savannen, så var saker som var rött var väldigt ovanligt. Så vår hjärna programmerade in sig att röda saker ska vi hålla koll på, medan vita saker ska vi inte hålla koll på. Så då tänker alla, vilken pucko har en vit t-shirt på sig? Men det finns en annan del av er hjärna som också drar slutsatser om mig som person baserat på hur jag ser ut. Han har en vit t-shirt, ja men han är lite proper och han kan sin sak, han behöver faktiskt inte en röd t-shirt. Hade jag haft en röd t-shirt hade jag tänkt, vem är det där? Men det är väldigt enkelt att se, där sitter de med rött. Och sen är det någon lite där uppe också. Vad är det sista? Ett skägg. Studier visar att talespersoner för varumärken som har skägg så ökar trovärdigheten med ungefär 12%. Dock så såg man att det sänkte attraktiviteten. Så att jag får ta den. I alla fall, det jag forskar på är kommunikation. Vi gör någon typ av förändring. Vi får kolla vad som händer i hjärnan och så får vi någon typ av beteende. Och det ska vi gå in på idag. Hur gör vi? Hur hänger det här ihop? För saken är den att kommunikation ska in till beteendet och då måste vi in i den här hjärnan och förstå vad är det som händer. För det är lite av en labyrint här. Vi liksom slänger in en pingpongboll och så kommer den ut. Och problemet är att de här bollarna, som flipperbollarna, som de åker alltid ofta in och så händer ingenting. Man skulle kasta in de här kommunikationerna så dör de, så händer ingenting. Det vi vill är att det kling och så liksom händer det någonting. Så, vi börjar. Längst ner i hjärnan, i stammen, eller lillhjärnan, så har vi olika behov. Vi går runt och har behov av olika saker. Och det går också tillbaka när vi står runt där med spjut. Och det handlar också om vad kan jag äta och vad kan jag äta mig? Och det är egentligen det beslutet er hjärna vaknar med varje morgon. Vad kan jag äta? Kellogg's cornflakes. Men just det är lite mycket socker i det. Är det inte bra? Alltså det är samma beslut. Men vi har förfinat dem lite. Ja just det, kanelbulle, det kan jag äta med 20 kronor. Nej, nu äter den lite av mig här. Just det, jag kommer inte känna mig så snygg om jag äter. Men ett äpple, ja men det är gott. Det kostar bara 5. Vi går runt och tar beslut hela tiden. Vad kan äta mig och vad kan jag äta? När vi får ett behov så går det sen upp till våra värderingar. Till exempel, jag ska inte äta kanelbullar. Det är en värdering. Varför ska du inte göra det? Det är en subjektiv sanning som du har valt att leva ditt liv efter. Eller så är jag ska rösta kanelbullar, jag ska unna mig någonting. Då är det också en värdering. Varför är du värd att unna dig någonting? Återigen en subjektiv sanning som du har valt att leva efter. Ja, men nu ska jag göra det här, eller nu ska jag göra det. Olika typer av behov som växt, som sen beslutar värderingar lite. Hur tillfredsställer vi de här? Och det leder sen till minnet. Vi gör det vi tidigare har gjort och det vi känner till. Så här ser minnet ut, uppförstorat. Och det här är väldigt, väldigt, väldigt liten del. För minnet består av nervceller och synapser som pågår, som skickar signaler mellan nervcellerna. Och till slut så bildar de ett sånt här nätverk mellan nervceller och synapser. Och det vi vill göra, eller det vi oftast gör då när vi då säger jag ska äta någonting och min värdering är att jag ska äta någonting nyttigt. Och då går jag helt enkelt upp och leta i det här nätverket just där det kommer till